Ja, hej och välkomna till Rolfstorp församlingshem. I år så börjar vi med tid för eftertanke här i församlingshemmet. Vi brukar ju ha det förstås i våra kyrkor, men av kända anledningar så spelar vi in det detta året. Ja, det här året är ju speciellt, eller året som har varit, året vi är ju speciellt på många sätt. Och en sak som har varit annorlunda är ju att många av oss har varit ute väldigt mycket i naturen. Om man ger sig ut och åker på landsbygden och kommer till naturskyddsområden eller strövområden, så är det ju fullt på de här små parkeringarna som förr var nästan helt tomma. Många har verkligen passat på att komma ut under den här perioden, och inte minst kanske senaste tiden när vi har haft så fin vinter och vinterväder. Men för många människor så är ju också mötet i naturen alltså en påminnelse om någonting mer och någonting större. Och en del människor säger att man tycker att man känner att Gud är speciellt nära på något sätt ute i naturen. Och i år så tänkte vi ta vara lite på det där i vår serie här. Guds möten och smultronställen har vi kallat det serien i år. 6 samlingar i fastan. Med olika föreläsningar, olika aspekter av det här. Fjället, havet, sjön, till och med asfalten kan vara någonstans där vi möter Gud och varandra på olika sätt. Jag är säker på att det kommer bli intressant och spännande alltihopa, så missa inte detta. Ja, och idag så har vi Lasse Bengtsson här. Välkommen. Tack. Och du ska få tala om inre och yttre vandringar. Och vill du säga något kort om dig själv och vem du är och så? Ja, Lasse Bengtsson heter jag, bor i Varnberg och är fri och ledig som pensionär. Jag ingår i Varnbergs pilgrimsgrupp, brukar leda pilgrimsvandringar mycket på asfalt i staden. Ja. Tack så mycket. Ska snart få lyssna mer till Lasse och höra på det här temat, inre och yttre vandringar. Men vi ska börja med att sjunga en psalm tillsammans, så plocka gärna fram psalmboken. Nummer 90, blott i det öppna. Fastetiden, det är ju en tid när vi får stanna upp, tänka efter vad som varit och tänka över det som kommer. Vi skulle ju kunna använda en fråga från ett känt tv-program och säga, vart är jag på väg? Och då är det inget fjärran mål vi siktar in oss på, utan vår inre vandring. Då vi får påminnas om vad som är viktigt i våra liv.
Vi kan ju se hela livet som en vandring där vi alla är pilgrimer. Och det är ju både en yttre vandring genom tiden, genom landskap, och det är en inre vandring där vi får växa och mogna som människor. Under denna vandring så får längtan vara vår kompass, den som hjälper oss att hålla riktningen. Och det är ju mycket vi kan längta efter i den här tiden, i pandemitid. Att få träffas vänner och släkt och familj och få fira gudstjänst tillsammans. Men också en inre längtan om att få vara stilla och upptäcka mer. Att hitta en tillhörighet. Den inre och den yttre längtan är ju sammanlänkade. Sammanlänkade. Det går ju inte att tänka den ene utan den andra. Vi är kallade att leva våra liv här och nu. Och samtidigt sträcka oss mot det liv vi har framför oss. Jag tänkte dela 4 vägvisare för denna vandring med er. För vandringen genom fastetiden. Det är vägvisare som vi kan uppmuntras av och som vi kan utmanas av. Och som kan hjälpa oss att hålla riktningen. De här vägvisarna är hämtade från den norska korsvägrörelsen som gett mig mycket inspiration och glädje. Den första vägvisaren heter Söka Jesus Kristus. Vi är ju kallade att slå följe med honom på det vi under fastan kallar kärlekens väg. Det är en väg som leder oss närmare Gud, men också närmare oss själva. Djupare in i vår mänsklighet och samtidigt närmare våra medmänniskor. Varför söka Kristus? Vi kan ju tänka att vi som är kristna redan har funnit Kristus. På ett sätt är det förstås så, men samtidigt så drar ju längtan i oss att få känna Kristus ännu mer. Vara tillsammans med honom än mer. Så som det är i en kärleksrelation. Ett av mina favoritställen i Bibeln är slutet på Johannesevangeliet. När Jesus möter Petrus. Och Petrus står där med skammen han känner efter att ha svikit Jesus så grundligt. Jesus ger ju Petrus uppdraget att bygga kyrkan. Men i den stunden så är det ju inget förhör om vad Petrus gjort och inte gjort. Inget förhör om han har förstått allt som Jesus har lärt och undervisat under de 3 år de har vandrat tillsammans. Utan det är bara en enda fråga. Älskar du mig? Och Petrus svarar, ja Herre, jag har dig kär. Den frågan och det svaret får vara som en startpunkt i våra liv. En nollpunkt där vi börjar vår vandring. Och när vi irrat bort, och det gör vi ju lätt, så är det den punkten vi får komma tillbaka till. Gång efter gång. Och höra frågan, älskar du mig? Och vi får svara vårt ja. En ikon som betyder mycket för mig, det är den här där en Jesus står vid sidan om en koptisk biskop, jag har glömt vad han heter. Jesus lägger armen om den här biskopen. Jesus finns vid vår sida under vår vandring. Han som om sig själv säger, jag är vägen. Och vi kan be med Psaltaren 63 där det står, jag håller mig tätt in till dig. Din hand ger mig stöd. När vi upptäcker vem Jesus är,
kan vi också upptäcka vad Gud vill med våra liv, vad som är vår djupaste längtan. I samma psaltarpsalm står det: Gud, min Gud, dig söker jag. Min själ törstar efter dig. Min kropp längtar efter dig som ett kargt och uttorkat land. Notera att även min kropp längtar. Alltså både själen och kroppen. Den yttre och den inre vandringen hålls ihop. Den andra vägvisaren heter Främja rättfärdighet. Och vad är då det? Jag hörde ett föredrag i höstas där man talade om medlidandets politik. Att kyrkans uppgift är att föra ut medlidandets politik. Och då måste vi tänka lite vidare i begreppen än det vi dagligt menar med politik, partipolitiken. Och istället se det som ett engagemang i människors lidande. Vi är medlidande. Det är ju inte svårt att hitta lidande människor idag. Migranter som flyr undan krig och katastrof. Barn som får sina ben bortsprängda av minor. Ensamma, sjuka, övergivna, kvinnor utsatta för våld. Listan kan göras oändligt lång. Att främja rättfärdighet i det här sammanhanget innebär då inte att erövra makten, utan bygga en förändring som kommer underifrån. Här och nu i vår vardag. Jesus förändrade ju inte världen genom att erövra makten, även om många i hans omgivning hoppades på just det. Att han skulle befria dem från ockupationsmakten. Han, den enkle snickarsonen från Lasaret, valde en annan väg. Han kom ridande på en åsna och hade medlidande med de människor han mötte. När Jesus själv beskriver sitt uppdrag, när han står i Nasarets synagoga, så citerar han profeten Jesaja. Herrens ande är över mig. Han har smort mig att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda. Att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Det är medlidandets politik. Den tredje vägvisaren är bygga gemenskap. I pandemitiden så har gemenskapen satts på prov. Vi har suttit var och en hemma vid vår skärm, jobbat eller följt gudstjänster eller fikat med vänner via skärmen. Men om vi för en stund tänker bort pandemin så kan vi konstatera att vi lever i en tid som är mer individualistisk än någonsin. Vi ska på egen hand bygga våra liv. Som om det vore ett projekt som låter sig planeras och styras in i minsta detalj. Och frihet handlar då om att kunna göra sina egna val efter denna plan. Så att vi sen kan bocka av vad vi har lyckats med på en lista. Men när Gud kallar oss att leva i gemenskap med honom, kallas vi ju in i den treeniga gemenskapen, Fader, Son och Ande. Gud själv är gemenskap. Och det är ju inte någon gemenskap som bygger på program eller prestationer, utan att vi ska tjäna och älska varandra. Så som jag har älskat er ska ni också älska varandra, säger Jesus när han ger lärjungarna ett nytt bud strax innan han grips. Och när han har tvättat deras fötter säger han:
Jag har gett er ett exempel för att ni ska göra som jag har gjort med er. Och det är något Paulus tar fasta på när han skriver till de kristna i Filippi. Var ödmjuka och sett varandra högre än er själva. Tänk inte bara på ert eget bästa utan också på andras. Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Att bygga gemenskap är alltså att öppna sig för den andra. Att se den andres behov. Att låta Kristi sinnelag råda hos oss. Och så kan vi vara en motkraft mot individualismen i vår tid. Den fjärde och sista vägvisaren heter Leva enklare. Det är kanske en vägvisare som vi på ett eller annat sätt brukar praktisera under fastan. Att leva lite enklare, att avstå från några vanor, kanske avstå från kött eller alkohol. Notera att vägvisaren säger leva enklare, inte leva enkelt. Det ska vara en rörelse i våra liv. Inte en diskussion om nivå där vi börjar kivas om vad som är enkelt eller inte är det. Utan något att sträva efter steg för steg under vår vandring. Vi lever ju i en extrem konsumtionskultur där vi förväxlar frihet med valfrihet. Att få gå runt och köpa det jag vill, shoppa loss. Någon har räknat ut att vi under en vanlig dag utsätts för 20 000 reklambudskap. Och den räkningen gjordes innan sociala medier exploderade. Kom och köp, ropar reklamen till oss. Samtidigt lever vi i en allt mer akut klimatkris. Vårt ekologiska fotavtryck på jorden har blivit större och tyngre. Jorden orkar inte mer. Konsumtionskulturen talar till vår rädsla för att inte duga. Och till vår girighet, att hela tiden vilja ha mer. Att inte vara nöjda, utan vilja ha det som är det senaste, häftigt och nytt. Och självbild kopplas samman med det vi äger, det vi konsumerar. Vad är det då att leva enklare? Augustinus, kyrkofadern som levde på 300-talet, skriver så här. Detta är ju sann frihet. Glädjen som kommer av att göra det goda och rätta. Att leva enklare kan då vara en långsam avskalningsprocess runt en kärna av glädje. Att släppa taget om det som tynger och det som binder oss. En upptäcktsresa. Och vi kan leta efter livets pärla. Så här säger Jesus i Matteus. Med himmelriket är det som när en köpman söker efter fina pärlor. Om han hittar en dyrbar pärla går han och säljer allt han äger och köper den. Söker vi en sådan pärla? När vi pilgrimsvandrar så går vi vissa sträckor i tystnad för att vi ska öva oss i att lyssna inåt, att höra Guds röst, Guds tilltal. Så jag erbjuder er att ta dessa fyra vägvisare med er in i er tystnad genom vandringen under fastan. Söka Jesus Kristus, främja rättfärdighet, bygga gemenskap, leva enklare. Lyssna i ditt hjärta
Du går inte din pilgrimsvandring ensam. Vid din sida går någon som lägger sin arm om dina axlar och säger: följ mig. Låt oss be. Jesus Kristus, i en tid när så mycket kallar på min uppmärksamhet vill jag söka dig. I en tid när starka krafter splittrar vill jag bygga gemenskap. I en tid när överflödet tynger vill jag leva enklare. I en tid när orätten råder vill jag främja rättfärdighet. Amen. Ja, tack så mycket Lasse för ditt föredrag. Viktigt föredrag och fina tankar att ha med sig in i fastan. De här fyra teman som du delgav där. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då ska vi ta och avsluta den här stunden tillsammans med att sjunga en psalm som hör till fastan. 738. Och där får vi med flera av de här teman som vi har hört talas om. Vandring och gemenskap och att gå tillsammans med Jesus. Så vi sjunger 738. Herre, vi vandrar på som ingen ser.
samlar in under tid för eftertanke, och igår, i år så går det till fastighetsaktionen, fastighetsinsamlingen, under samma himmel. Svenska kyrkan är ju med och stöder arbete på många håll i vår värld, och inte minst nu under coronapandemin så finns det väldigt stora behov. Extra stora behov, och många som blir arbetslösa och är fattiga i spåren av pandemin. Så skänk gärna en gåva till Swish-numret som kommer upp här på skärmen till slut. Tack så mycket och ha en bra fortsatt söndagkväll.